Ja, precis. Men problemet var ju att han... Plan 1. Garageplan. På väg upp. Jag gillar den här. Ska lyssna på två till. Arenavägen 63. Tyst. Entréplan. På väg upp. Fin M-serie. Vad nu då? På väg upp. Typisk, typisk ekodisk. Några ställer efter taget. Ja, men inte så snabbt. Det är två olika tider. Jag räcker igen och åker ner. Då vi ska till fyra sen, vad det blir. Tre. Jag ska vara på väg ner också. Eller, nej, det var fyra. Tre är blommorshoppning. Plan 9. På väg ned. Ned. Jag tar på gåsets. Jag tar på gåsets sen. Snabbt. Nu kommer mamma vis. Nu lyssna här. Nu hör jag på. Ja, kom nu. Man kan göra Thyssenkrupp-trick med den här hissen. Att den gör om sådär? Ja, man kan göra den amerikanska Thyssen. Tyst. Jag har lyssnat mot dem. Tyst. Plan 7. Så på väg ner. Nu tar vi kabeljum. Tyst, tyst. Nice. Gillar jag mot ljudet? Ja, men jag får på den här. Plan 4. På väg ner. Ja. Finns en hyss där ute. That's it.